Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Det är idag lördag 13 juli, klockan är 16.25 och jag har gjort en islatte, karamell. Jag är helt besatt av att göra islatte hemma under sommaren. Så fucking gott i alla fall. Nej, så här är det. Jag ska börja fixa mig i ordning för att jag ska åka till Erika. Och fixa mitt hår. Det är dags äntligen att sätta i nytt löshår. Så att det är det jag ska göra idag. Och sen kanske lägga i någon toning eller någonting. Vi får se. Erika får göra sin grej bara. Jag litar på henne. Så att det är planen. Och jag kommer då sätta i svarta slingor igen. För att de här bruna har ju varit svarta. Hon färgade ju lite av mitt blonda löshår svart. Men nu när jag vet liksom om att jag tyckte om det så mycket så har Erika beställt ett paket svarta och ett paket blonda. Eller jag vet inte hur många paket jag har i mitt hår faktiskt. Alltså jag får ofta frågor om det. Jag måste kolla upp det med Erika idag. Så kan jag uppdatera er om det. Hur många paket och så jag har. Men jag har ju tejp hår ifrån Sind här i alla fall. Och jag tror att det är 60 cm nu. Hoppas jag. Vi får se helt enkelt när jag kommer till Erika. Men så att då kommer jag ha liksom nu svarta slingor i håret igen. Alltså jag är så taggad på det. Så jag kan få se ut som min bratstocka. Ja, så det blir skoj. Så att det ska vi göra ikväll. Klockan 19 ska jag vara där. Så att jag ska bara göra mitt hår ikväll. Och sen ska jag Johanna som muskväll. Han är här också. Så vi ska bara ta det lugnt och ha en trevlig lördag. Vi ska jobba lite dock. Bara sen. Jag har nämligen köpt matchande underkläder till mig och Johannes från Versace. Alltså jag kan gå och hämta dem. Nu har bara dock inte allt mitt kommit. Jag beställer från Farfetch, om man uttalar det så. Ett set med BH liksom och en trosa i svart. Så. Men den svarta trosan har inte kommit. För jag tror att det är liksom från olika. Det kommer inte från samma lager, fattar ni vad jag menar? Jag har aldrig beställt det från tidigare, tror jag. Ja, allting kommer nog typ i olika paket. Men sen beställde jag även ett par blåa trosor, ett par rosa trosor och ett par vita trosor, exakt. Och sen till Johannes köpte jag svarta kalsonger och vita och sen typ ett par typ gröna, alltså så här mörkgrågröna, typ jättefin grön färg. Men de är inte här nu, jag kan inte visa dem. Men jag kommer då alltså ha exakt likadana såna här i trosor som han har i kalsonger och sen då även det svarta. Men idag så fotar vi i så fall bara i, jag får typ ha de blå trosorna och kanske han... några kalsonger, jag vet inte. Ja. Så att i alla fall det. Fota lite sånt kanske idag. Bara för att jag är så taggad på att fota i de här grejerna. Och det här är då till våran OnlyFans. Så yeah. Men just det. Erika ska ju få en bebis om typ en månad. Ja lite. Ja men 1,5 månad ungefär tror jag. Hon, dottern då, till henne är beräknad. Så jag köpte en liten present till henne idag. Och det här är nu inslaget så jag kan inte visa. Men det är en så söt outfit med leggings och en liten klänning och ett så här hårband. Alltså jag dog för det när jag såg det. Så jag hoppas att Erika kommer bli glad över det. För jag tror inte jag kommer träffa henne förrän, alltså, efter hon har fått bebis sen. Så att jag tänkte att jag vill lämna lite present till henne. Sen har vi fått ett paket från Lyko som jag tänkte vi kan öppna tillsammans för att jag har beställt lite roliga saker där. Det var rea tror jag. Eller jag fick typ ett sms typ att det var 20% rabatt med någon kod så att jag bara okej, vi passar på. Så då ska vi se. Ja, och det här är ifrån Deodoc alltihopa. Det här är ju, de har ju så här massa intim grejer, alltså så här rakningskit och bara tvättkit för alltså där nere och typ deo grejer där för där nere liksom. Så att jag köpte lite roliga grejer för jag tänkte att jag ville typ testa. Så att jag ändå typ rakar mig ofta och jag har ju lite så här små knep så jag ändå hur jag gör så att det ändå blir bra. Men jag tänkte att det kan vara ganska kul att testa lite nya grejer. Så att vi har en Intimate pre-shower oil, nej, pre-shave oil. Så att den här ska man alltså lägga innan man rakar sig då för att det typ ska bli mindre irriterat. Sen har vi bara en intim wash, den här jag köper alltid den här, eller jag vet inte om det här är exakt samma doft. Den här är ju, har ju ingen parfym i sig. Vad tråkigt. Men ja, de här är bra för pH-värdet liksom, det är ingenting som upp det. Så att det är bra. Man ska absolut inte använda vanligt tvål. Om ni ingen vet det så kan jag ju säga det här. Men jag tror hoppas att de flesta vet det. Så ja. Yeah. Sen har vi även en intim då oil wash. Så det här är en tvättolja.
Sen har vi en Intimate Shaving Foam. Så där är ju rak lödder då. Så det här blir bra, jättekul. Så de ska testa. Men hörni, jag ska typ sminka mig lite nu. Och så hörs vi sen när det är dags att bege oss mot Erika. Så där, klockan är nu 6:30 och jag har sminkat mig lite. Jag har bara yoga pants på mig och en svart långärmad tröja för att det är jättekallt. Så jag är lite orolig att jag kommer typ frysa, men jag vill inte heller liksom vara för varm. Så det här blir nog jättebra. Så att nu så ber vi oss mot Erika. Jag är nu här hos Erika. Hon är där borta. Vill du ropa hej? Hej! Ja, hej hej! Vi har nu tagit ur allt mitt gamla löshår. Så att det här är mitt egna. Varenda gång så imponerad på. Oh my god, titta, det här är mitt egna. What? Kan jag få öppna löshåret? Ja. Så att vi har mitt nya löshår här. Från Sind här idag. Och hur, är det 60? Ja. Yes! Nice! Slay, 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 slay. Så vi har två paket med blonda. Och har jag alltid tre paket i? Ja. Tre, så två paket med blont och sen ett med svart. Alltså det är så långt. What the fuck, det är jättelångt. Det går inte med, Erika, det går inte med midja ju. Det, så, när hade jag så här långt senast? Jag tror inte vi har satt i så här långt. Någonsin? Nej, jag tror inte det. Hade jag inte det en gång då när jag la ut en bild på Rapunzel typ? För, alltså, när jag, jo, just det, just det. För typ tre år sedan, två år sedan eller någonting. Wow, oh my god, alltså. Jag har sett fram emot det här så mycket. Vi måste öppna det och nu klappa på det. Vi har beställt sushi också. Fan, alltså jag köpte på nya örhängen i några dagar sedan. Mm. Och så ska jag prova de örhängena. Mm. Så jag bara river upp förpackningen och tar sönder dem. Nej. Jo, det var jättetråkigt. Jag måste åka och köpa nya, det var från Pull&Bear bara, de kostade bara 100 kronor. Men ändå, de var fina jävla pengar. Men alltså, wow. Alltså nej men hallå. Men. What the fuck? Det var jag fått. Ja, jag kunde inte visa dem förut. Jag pratade i bloggen att jag har köpt. Men inte visat, okej. Okay. Så, det är ett par leggings. Med en lite, alltså det här är väl en klänning. Med matchade klänning så. Och sen ett hårband. Alltså shit. Jag älskar ju barnkläder. Alltså. Alltså wow. Nu kommer jag, alltså jag kommer verkligen vara min bratstocka nu. Shit. Alltså jade ja. Alltså wow. Nej men det här är så, alltså nej men slay. Nu då inuti det här ska vi slinga. Mm. Bort utväxt. Och sen tona. Tack. Tada. Oh my god. Wow. Så där, nu är mitt hår färgat och klart och vad var det mer vi har gjort? Fönat det, precis. Mm. Och nu håller vi på och toppade lite. Sen ska vi med löshår. Och sen är det löshåret. Alltså, oh my god. Alltså, jag är så taggad på det här. Alltså, titta på det här. Det är helt sjukt. Alltså, äntligen. Jag är Bratz igen. Alltså, så nöjd. Alltså jag vill alltid ha så här. Alltså jag förstår inte varför jag typ inte haft så här tidigare. Yes, och klockan är nu 11 om 6 minuter och vi ska åka hemåt. Johannes är hemma med Milly. Han har varit jättegullig med henne och skickat massa bilder och ringt på FaceTime och sånt. Så att nu så ska jag hem och mysa med dem. Det blir jättetrevligt. Hej på er och välkomna till en ny dag. Det är idag måndag den 15 juli, klockan är 12:17 och jag testar en ny mic idag. Så att jag hoppas att det här kommer bli bra, för det är första gången jag använder den här micken. Och jag har precis krånglat i typ en timme med att försöka få igång den här. Och insåg till slut att, för jag fick nämligen inte igång ljudet, jag fick det inte att funka. För att jag hade tydligen min sladd som man ska koppla in micken i, hade jag stoppat i fel hål. Så att det var inte konstigt att det inte kom något ljud. Men ja, det är nämligen så här att vi ska göra något jättekul idag. Vi har nämligen nått 110 000 prenumeranter här på YouTube. Jag vill bara först säga tack till alla som prenumererar på mig och
det är ju tack vare er jag kan göra det jag vill göra, jobba med och tycker det är kul. YouTube är ju verkligen min, alltså jag älskar verkligen att hålla på med YouTube, och alltid när jag vloggar och så här är det som att jag umgås med mina kompisar. Också på tal om min förra vlogg, jag tror att det blev min förra vlogg, när jag grät lite där i videon, så vill jag bara säga tack så jättemycket för alla fina meddelanden jag fick under den videon. Det var jättemånga som skrev att det jag visade tecken på typ utmattningssyndrom och sånt här. Jättemånga skrev det, och jag blir så här bara, men vad, för vad då? Alltså typ så här, jag menar, jag har ju inte så jobbigt jobb eller liksom typ sånt där. Och jag, mitt liv har varit väldigt enkelt senaste tiden typ, så att jag har väldigt svårt att typ se att det skulle typ vara något sånt. Men i alla fall så vill jag bara säga tack så jättemycket för alla som bryr sig om mig och som skrev. För att det jag kände liksom den dagen då när jag grät liksom bara, så bara grät, jag visste inte ens vad jag grät över riktigt. Så kände jag typ att det jag vill göra är typ att prata med er. För att ni är mina kompisar. Jag är verkligen jättebekväm med er här på min kanal. I alla fall de flesta av er är jättefina mot mig. Och det är det som gör att jag vågar vara bekväm. Så att, ja, jag vill bara typ tacka för att ni har följt mig här. Alla som har följt mig länge och även er nya. Tack så jättemycket till allihopa. Bara så kul att ni vill vara här. Och att ni lägger era tid på mig. Liksom. Det är jättefint. Alltså jag vet inte. Alltså jag tror inte jag förstår det själv. Ja, ni är underbara i alla fall. Och som tack så har jag ju lovat att jag ska ha en stor tävling. Och vi ska nämligen då idag åka och köpa grejer inför den tävlingen. Så att jag och min kompis Josefin ska åka in till stan. Ni har träffat henne förut, tror jag. Planen var att jag skulle köpa en väska. Någon typ så Apple-produkt och sen typ ett presentkort någonstans. Men då är det ju 3 vinnare. Och jag tycker typ att det känns lite så här tråkigt att det bara skulle bli 3 vinnare. Så att jag kommer istället köpa 2 väskor. 2 Apple-produkter och 2 presentkort. Men jag kommer kanske då inte ta lika dyra väskor som jag hade tänkt egentligen. Istället för typ att kanske ta en mobil så kommer jag typ tävla ut och kanske 2 AirPods Max eller vad de här stora hörlurarna eller typ 2 sådana. Tänker jag mig 2 presentkort. Istället för typ 1 på typ 5000 så kanske jag tävlar ut då 2 stycken på 2-5 styck. Så att det blir 6 vinnare istället. Så att vi ska in till stan och så ska vi då gå på jakt på de här grejerna. Vi ska även ta någon drink. Vi tänker i alla fall sätta oss på någon uteservering, ta lunch och ta något att dricka. Det var jättelänge sedan jag drack alkohol nu. Det är typ sedan midsommar. Ja, det är typ, vad är det? Det är över 2 veckor sedan. Så att det ska bli väldigt, väldigt trevligt. Jag är nu redo att åka. Så jag tänkte att jag skulle visa min outfit bara. Jag har min långa, nya skimsklänning på mig. Tada! Så här har vi den. Jättefin, älskar de här klänningarna. Och så alltså mina favoritklänningar. Sen har jag ett par nya ballerinaskor på mig. Från Michael Kors. Som jag köpte i måndags. Eller något. Alltså tack vare att jag har min nya mic nu. Betyder det att jag inte behöver ha. Alltså en stor väska med mig nu alltid. För att förut min mic var så stor. Och så. Så jag kunde liksom inte få plats med min kamera i någon väska. Så därför brukar jag ofta vlogga med telefonen. Typ när jag gick ut och sånt. Om ni kommer ihåg. Ja, men nu får kameran plats i den här väskan. Den är fortfarande stor, men jag behöver inte ha en sån här, alltså min så här shoppingbag liksom. Så att den här kör vi på. Och sen kommer jag ha en svart jeansjacka också. För att det, eller behöver man ens det? Man kanske inte ens behöver det. Ska vi gå ut och känna den. För att man orkar inte gå runt och bära på en jacka. Nej, det behöver vi inte. Det behöver, oh gud nej. Hello. Vi är nu framme i stan. Stureplan. Och vi måste ju börja med en drink. Amen. Eller hur? Ja, så att nu så ska vi ta en drink. Och alltså det här ser trevligt ut. Ska vi få ta det eller? Välkomna! Tack! Ni slår ner och beställer lite. Ja, jättegärna! Eller vill ni sitta på sådan? Nej, alltså typ kanske där eller? Ja, det blir bra. Det blir bra. Tack så mycket! Tack! Ska vi sitta kanske sitta bredvid varandra här? Ja, det gör vi. Jag tar nog en non-alkoholisk beer. Vi kan ta den här kiwi bay. Ja, 2 stycken. 2 sådana. Ja. Nu har vi fått våra drinkar. Skål. Cheers. Smakar godis. Smakar supergodis. Den var jättegod väl? Ja. Okej, alltså vi var tvungna att flytta till skuggan för att det var så jävla varmt i solen. Alltså mina ben var liksom som 2 liksom helt slämmiga maskar. Alltså det var vidrigt bara. Och vi har beställt in nya drinkar nu. Det här var någon med pink gin. Rumor heter den här typ. Och du hade någon sur. Limoncello.
variant. Nu står jag utanför Prada. Woohoo! Och här har jag spanat in 2 stycken väskor som jag tänker att vi ska tävla ut nu. Som tack för 110 000 prenumeranter. Så att vi går in och kikar. Yes. De jag tänker oss då. Men gud, kolla på den. Wow, den där var så söt. Thank you. Och alltså jag gillar ju att den typ såhär, de här läderbanden så. Ja, för de läderbanden är ju snyggare. Jag vet, det är ju det. Och den, sen den där, kolla, är rosa, guld. Det är ju det. Oh my god, den här är så snygg. Men jag hade velat se om de har den där var ju fin. Sen, alltså jag gillar ju rosa. Mm. Så wow. Så söt. Ja. Så söt. Det var jättefint. Okay, men alltså jag älskar ju inte. Jag vet, det här är jättesvint. Men vi ska ha de här med de små banden. Ja. Vi tänker att vi ska kolla på vilka färger de har i lager. Så jag ska be en tjej här som hjälper oss ta fram alla färger så vi kan kolla på alla. Och välja 2. Okej, jag tror att jag har bestämt mig för nu vilka färger och så vi ska ha. Och det blir nog de här 2. Minus den då, den kommer vi tyvärr inte. Jag gillar personligen guld mer. Men sen vet jag om att det är väldigt populärt med silver också. Så jag tänkte typ ha en silver och en guld. Och det här är det sista som finns. Alltså det med sista i guld av alla. Ja, så att det får bli den här blå. Och det var ändå den här, jag tänkte antingen den här blå eller typ den rosa. Och då som det här är det sista så blir det ett enkelt val. Då behöver vi inte ens stå och liksom ha beslutsångest, utan det här, den blir det. Så jävla fin, kolla om man känner naglar. Alltså jag vill ha den här själv, alltså det är lite jobbigt. För jag vill ju ha de här väskorna själv. Det är den sista också av alla. Ja, men yes. Och den sen då blir det fin. En svart silver. Och vi kör även med läderbandet. Jag tycker att det är betydligt mycket snyggare än de andra banden. Ja, här är ju då det andra bandet. Som är lite tjockare. Och jag tycker ju att det här är, alltså, det är ju läder i så fall man ska ha om man ska ha en sån här väska typ. Eller det är det jag tycker är mycket, det är betydligt gånger snyggare bara. Och det är typ mer nice att hålla i. Okej, så där, vi har fått lite champagne. Skål. Top notch. Allting är betalat och klart så att vi väntar på kvitto nu. Och sen så ska vi gå och möta upp min stora syster i Gamla stan och bara ta en liten drink med henne. Och sen ska vi gå och äta lunch, en väldigt sen lunch. Ja, vad är 15:13. Ja, det blir en tidig middag. Exakt. Okej, då har vi köpt dem. Slay. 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 Gå in och följ min Instagram nu för att inte missa när tävlingen kommer ut. Eller så är den redan ute när jag har lagt ut den här. Så skynda er, okej? Okay? Du hade ju en idé på att vi skulle tävla ut på AirPods Pro. Pro, de nyaste. De nyaste. För att man kanske har mer användning för det. Så vi tänkte typ kanske ett par sådana och ett par stora. Kolla hundra. Oh my god, det var lite fralla. God. Det var en valp. Fy fan, vad söt den var. Nej, men det är... jag har en fralla hemma. Jag har en hoppande hund hemma också, så det är ingen fara. Gud, vad gullig. Shit, vad heter hon? Lola. Lola. Det är Lola. Lola. Nej, jag dör, vad söt. Lilla vän. Gud, vad det var gulligt. Sen sa det. Åh gud, tack så mycket. Ha det bra. Vi har suttit här nu en stund med min syster och en vän till henne. Och de har precis gått nu och vi tänker att vi ska beställa en till drink. Vad vill du ha? Du kan väl... ska jag välja överraska? Ja. Jag överraskar, okej. Nej, men jag har inga pengar med mig. Plonken is at home. Jag kan ha 2 Amaretto Sour. Gissa vad jag beställer. Beige. Men såg du inte vad jag ska beställa? Beige. Nej. Nu beställer jag en av mina favoritdrinkar, okej? Okay? Okej. Okay. Ja. Ja. Så du vet. Okej. Okay. Okej, okay, 2 stycken Amaretto Sours till oss. Okej, hörni, nu är vi på restaurang 3 Valv. Jag blev rekommenderad den här restaurangen av Evelyn, så vi pratade även om den i något poddavsnitt nu nyligen. Och nu är jag här med Josefin då. Och som ni märker så gör jag en voiceover här för att jag har glömt sätta på mickarna. Så att det var inget ljud på, för att vi var lite fulla nu, så att det var väl därför jag liksom missade det. Men vi är här nu i alla fall och ska äta lite och vi börjar med att beställa 2 stycken drinkar. Där båda 2 är någon med yoghurt, jag tror att det var de 2 som fanns som hade yoghurt på menyn. Båda smakade typ yoghurtsaft, alltså de var så jävla goda. Sen här har vi fått in maten och vi beställde varsina pastor. Och jag tror att jag har någon sån här tryffelpasta, om jag inte säger fel. Och Josefin tog någon med scampi. Jättegoda, båda 2. Smakade inte på Josefins dag, jag var vegetarian och så. Men hon sa att den var god också, så att det var kul. Och personalen var jättetrevlig.
Och vi hade en jättefin stund här på Trivalv, så att kan jag verkligen rekommendera. De kommer lätt gå tillbaka hit. Så yeah. God morgon hörni. Klockan är 10:42. Alltså jag vaknade klockan 10 idag. Jag hade ställt larmet på typ 7 eller något. Jag vet inte. Sen stängde jag av dem för jag tänkte typ så här, bara, varför ska jag gå upp här? För att Millie har nämligen sommarlov, så att hon har inte dagis idag. Eller den här veckan, eller typ nästa vecka, på typ 3 veckor eller typ 4 veckor eller någonting. Ja, i alla fall. Och min PT är på också semester. Han är ute i någon stuga någonstans, typ. Jättemysigt ser det ut att vara. Jag vill också typ hyra en stuga ute i skogen, typ. Och bara vara, hade varit asnice. Men i alla fall, nej, så att han är då inte heller på gymmet den här veckan. Så att jag har inga PT-pass och vi ska inte träna tillsammans. Så att jag ska träna själv egentligen har jag ju tänkt. Men det tar vi imorgon. Och idag så kommer GS städ hit. Så de kommer hit om typ en kvart. Så ska de städa här. Och då så ska jag åka till kontoret. Och jag tänker även att vi ska åka och köpa hörlurarna. För att jag och Josefin gjorde aldrig det. Alltså vi blev så trötta efter maten i måndags. Där så att vi bara, men alltså vi åker hem istället. För att jag kan åka till vilken elgiganten var som helst. Alltså det är bara Prada som finns där inne i stan. Och det är det som typ också var roligast att filma och typ sånt. Så att jag ska köpa de hörlurarna idag. Och sen tänker jag ta bilden typ i helgen. Så ja, yeah, så är det med det. Så att nu bara inväntar vi GS städ innan vi ber oss då. Ber oss ut på ärenden efter jobb och grejer. Så kommer en kompis hit. Och så ska vi ha hunddejt. För att hon har en hund också. Den här kompisen är också gravid. Och alla är gravida. Alltså alla är gravida. Nej men nej, okej, men Erika är också gravid och hon är också gravid. Så det är så här, den är jättekul bara. Så att hennes hund och Millie ska då få leka lite. Typ och sånt. Och så ska hon och jag gå till lunch. Så att så ser min dag ut idag. Okej hörni, men vi gör så att vi hörs om en stund. Jag har nu parkerat utanför Elgiganten i Kungens Kurva. Så att jag ska ta och springa in nu och se vad de har för hörlurar. Så, och jag kommer inte filma där inne, för jag vet inte om man får filma och jag har ingen filmhjälp med mig. Och jag vågar inte, och jag är trött. Så jag ska bara gå in och göra mitt nu. Så kommer jag ut med några hörlurar förhoppningsvis. Ja. Yeah. Okej, då har vi hörlurar också till tävlingen. Och vi tog ett par svarta, eller vad är det, så här space grey eller vad de nu hette, va? Jag tror att det är något, de är typ grå. Ja, så här. Jättefina. Alltså jag hade ett par, för de hade de här och sen de vita eller silvriga inne. De är väl silvriga men typ vita. Och de har jag sedan tidigare då, som jag använde typ på kontoret när jag redigerade och sånt. Men de blir så smutsiga så att jag kan typ känna själv att jag hade velat ha ett par svarta. Så att vi tog de här, och hon sa även att det var de här som hon sålde liksom mest av. Så att de här kör vi på. Och sen har vi då ett par AirPods Pro. Jag har själv inte de här faktiskt. Men funderar faktiskt på att köpa ett par även till mig själv. För att jag har alltid bara använt dem, deras gamla. För att jag typ har fått för mig att jag inte gillar de här, alltså den här formen på dem. Men jag har typ inte testat. Så att jag vet inte, kanske är det dags för mig att köpa ett par sådana här också. Men i alla fall nu då. Så nu har vi då 2 på hörlurar. Vi har 2 väskor och nu är det bara presentkorten kvar. Men de är ju online så att de kan jag inte typ köpa när som helst. Men nu så tar jag och åker till kontoret och redigerar lite stund. Innan vi då ska träffa Fia, min kompis då som är hunden. Så ja, titta vem jag hittade på kontoret. Yay. Ja, vi var där, jag vet inte hur länge jag var där. Klockan är 13:40 nu i alla fall. Så ett par timmar kanske. Jag redigerade klart nästan hela avsnittet så det var ändå skönt. Och nu så ska du få skjuts. Jo. Till, är det hemligt vart du ska eller? Nej. Det är prima. Okej, stör du huvudet. Ja, vad är det du ska göra nu? DBT. Igen? Du var ju på inte det igår. Jo, men det är en timme idag. Med ja. Med enskilt samtal. Ja, just det. Precis, okej. Okay. Ja, det är lite skönare eller? Ja, det är inte 3 timmar i alla fall. Nej. Jag sitter så jävla uttråkad. Ja, jag förstår det. Fy fan vad jobbigt. Ja. Mm, men kul. Och så ska jag möta upp Fia nu eller om en timme typ. Jättebra. De är klara med min städning också. Så att det blir nice nu att komma hem till en helt nystädad lägenhet. Lyx. Jag ska hem och städa sen. Mm. Ja. Hej på er.
Alltså bara doften när man kommer in, det luktar så gott, alltså verkligen så här nystädat och fräscht. Så jävla nice. Ja, hej Millie. Så, där har vi våra nya grejer till tävlingen. Ställer dem här. Jag tänker väl att, typ, att jag kan filma lite. Okej, vi kommer in. Bara mattan, jättefin, asnice. Ja, vi har badrummet. Fräscht. Alltså, bara helt rent. Alltså den är så glänsig. Alltså så här, jag får ju aldrig bort det är skitäckligt. Men det hamnar liksom så här smuts typ som jag inte själv lyckas ta bort. Men de får alltid bort allting liksom. Det blir så fint. Och duschväggarna liksom är helt så här, ja. För att mina duschväggar innan de hade varit här på några månader typ. Då var det liksom, alltså det var typ, vad säger man? Alltså att det hade blivit så här. Det såg ut som att jag hade skaffat mig insynsskydd typ på duschväggen. Så... Yeah, as nice. Okej. Ja, här har vi min påse med grejer från Temu. Jag ska göra en hal på det och typ så en video där jag testar lite grejer. Jätterent, alltså allting bara skiner. Och soffan ser liksom också jättefräsch ut bara. Fantastiskt. Sen sovrummet här. Ja, jättefint. De har bäddat sängen. Så helt slätt och nice. Ja, nej men alltså så fint. Jättenöjd är jag. Alltså jag är alltid jättenöjd när de har varit här. Och det här är då samarbete med GS Städ också. För jag har en rabattkod, Josefin20, tror jag. För mig är 20% rabatt på alla typer av städ. Jag kan skriva på skärmen. I alla fall bara så att jag inte säger fel här så har ni all info. Men ja, och Fia är nu på väg hit. Så att hon kommer hit när som helst med sin hund Gucci. Och vi ska gå och äta lunch någonstans. Eller ja, en väldigt sen lunch blev det. Alltså titta på det här! Alltså de har sprungit runt som galningar här. Ja, vi kom precis in så det är därför de har selar på sig. Ja men ska ni springa lite där? Här har ni. Oj, ska jag fixa den till er. Oj. Hej. Nu kan jag säga hej. Här har vi Fia som är gravid. Innan så var jag inte. Nej. Oj, oj, oj. Har ni kul? Kom där. Ja. Oj, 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 oj. Vi har nu slagit oss ner vid Lulu sushi. Ska jag ta sushi? Ja. Ja, gött. Det ska vi göra. Så att, och så dricka cola, jag är så fucking törstig. Alltså jag var törstig redan hemma. Var du? Jag frågade om du ville ha en dricka. Och jag sa nej. Du sa nej, bara, men då skippar jag också, jag kan vänta. Oj. Perfect. Ja, oh, Millie dricker vatten. Så, hundarna har springit av sig. Mm-hmm. Ordentligt. Tack. Tack så mycket. Okej. Take a picture. I mean, take a video. Ja, vi ska ta bilder och så rör det ingenting förrän vi är klara. Men det ska också ta nej, jag ska inte. Okej, ja, maten har kommit nu. Alltså det här är så fucking gott. Mm-hmm. Nam nam. Oj daj, fan jag tänkte filma när jag åt. Men nu är det nu kom så jag gillar inte dem. No, ew. Paprika och så. Paprika and mushroom. Jag tycker inte mushroom är ändå okej. Men jag den här, jag tog 13 bitar vegetariskt. Ja, nice. Det kan du rekommendera. Gillar det. Men alltså titta, vi fick sol. Mm, eller hur? Wow, nu skulle man ha haft solglasögon eller någonting. Gud, vad trevligt. No, I don't have nothing. Hej på er. Klockan är nu 18.27. Jag har jobbat lite och nu så tänkte jag gå ut på en promenad. Och jag tänker typ så här att jag avslutar den här vloggen. Jag hade egentligen typ tänkt att ni skulle vara med när jag fotar bilderna och sånt. Men jag vet inte riktigt när det blir av och jag känner typ att jag vill hellre avsluta den här och börja redigera den och sånt. Men i alla fall så kommer tävlingen vara ute på min Instagram när den här vloggen ligger uppe. Alltså är jag 99,9% säker på. Så att gå in på min Instagram och delta i tävlingen ifall ni vill det liksom, om ni är intresserade av något av det som jag tävlar ut. Fia åkte hem för lite stund sedan också. Ifall ni undrar vart hon tog vägen. Så, men ja, men det var väl typ det. Det känns som att jag har glömt någonting. Alltså det känns jätteofta så när jag ska avsluta typ vloggar. Att det känns som att typ så här, har jag typ sagt något? Har jag lovat er typ att göra någonting eller visa någonting som jag sen typ har glömt bort? Eller så, fattar ni? Ja, men nej, det här blir nog jättebra. Så att tack så jättemycket igen för 110 000 prenumeranter. Och tack så jättemycket för att ni har kollat på den här
vloggen. Hoppas att ni tyckte om den. I så fall får ni jättegärna lämna en like och glöm inte också att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!